next to Högst lekor av... Vad? Alla tjuter. Lekor... Högst stiftet sig för ungen av ungen vi är med av. Hör du, mycket gammal kvinna var så... Så, vi ska ha slå! Jag menar vi! Ungen var så... Snälla! Jo. Nej, jag har också lekor. Stay here, you know. Yeah. Stay here, you know. We're still here, but something new.